Att starta ett nytt företag innebär en del utgifter och i företagets startskede kanske inkomsterna inte är så stora. Företagaren kan i början behöva stöd för att så småningom kunna stå på egna ben. Den finska staten erbjuder ett sådant stöd och det kallas startpeng. Vad innebär startpeng och vem är det som kan få en sådan? Startpeng kan beviljas till alla som är bosatta i Finland, också till utländska medborgare. Startpengen är ett stöd som en ny företagare kan få under den period då företaget är nystartat och håller på att etableras. Det är arbets- och näringsbyrån som fattar beslut om vem som får startpeng. För att en startpeng ska kunna beviljas ska myndigheterna bedöma att du har förutsättningar att skapa en lönsam affärsverksamhet och att stödet är nödvändigt för din utkomst. Du kan ansöka om startpeng för ditt företag ensam, eller så kan flera företagare ansöka tillsammans om ni planerar att arbeta i samma nya bolag. För att ha möjlighet till startpeng måste man jobba heltid i företaget. Det går alltså inte att få startpeng för ett företag som man driver vid sidan om någon annan sysselsättning. Det går inte heller att få startpeng för ett företag som du redan har etablerat och driver på heltid. Däremot kan du beviljas startpeng ifall du sedan tidigare driver ett företag på deltid och planerar att utvidga verksamheten till en heltidssyssla. Ifall du tänker starta ett företag och funderar på att ansöka om startpeng, börja alltid med att kontakta den lokala arbets- och näringsbyrån. Startpeng beviljas inte automatiskt till nyföretagare, men alla har rätt att ansöka. Startpeng beviljas endast till sådana företagare som uppfyller kriterierna och gör en seriös ansökan som visar på en hållbar affärsidé. Hur ansöker man om startpeng? En företagare som vill ansöka om startpeng ska samarbeta med Nyföretagarcentralernas företagsrådgivare. De hjälper dig med utformningen av själva ansökan om startpeng och du får också rådgivning gällande allt som gäller ditt nya företag. Förutom ansökningsblanketten ska det också upprättas en affärsverksamhetsplan, en lönsamhetskalkyl och en finansieringskalkyl. I affärsverksamhetsplanen gör du en detaljerad skriftlig utredning om vilken sorts verksamhet du planerar att driva i företaget. I lönsamhetskalkylen behöver du kunna påvisa hur verksamheten på sikt ska göra att ditt företag får inkomster. Och i din finansieringskalkyl redogör du för hur företagets utgifter bekostas tills det att företaget kan generera egna inkomster. Du behöver också skaffa ett intyg över att du inte har obetalda skatter till staten. Ett sådant intyg får du från skatteförvaltningen. Startpeng är i praktiken en lön som nyföretagare kan få eftersom staten vill uppmuntra till entreprenörskap. Stödet är däremot inte villkorslöst utan förbinder företagaren också efter att stödet har beviljats. Vad innebär det i praktiken att få startpeng? Startpengen motsvarar till beloppet den grunddagpenning som betalas till arbetslösa. Det handlar alltså om en summa som är avsevärt lägre än en vanlig månadslön. Startpengen är skattepliktig, så beloppet som betalas till ditt bankkonto beror på din ekonomi i övrigt. Ifall du har andra inkomster kommer startpengen att adderas till dem och din skatteprocent ökar. Startpengen betalas ut en gång i månaden och du måste göra en ansökan om utbetalning varje månad. Beslutet om startpeng fattas periodvis. Det betyder att du till en början kan få stöd bara för några månader
och att du sedan behöver göra en ny ansökan för att förlänga stödperioden. Denna reglering finns till för att myndigheterna ska kunna följa med att din företagssatsning är seriös och att du faktiskt jobbar inom företaget för att göra det lönsamt. I vilket fall som helst kan startpeng bara betalas ut under en begränsad period, så den är inget långsiktigt sätt att finansiera sitt leverne. Det finns olika situationer då man inte kan bevilja startpeng. Sådana situationer kan uppstå på grund av företagarens egen brist på trovärdighet, men kan också bero på yttre faktorer. Vilka omständigheter kan ha en negativ påverkan på möjligheten till startpeng? Du får inte ha startat din företagsverksamhet på heltid innan arbets- och näringsbyrån har gjort beslut om din ansökan. Du kan heller inte ha kredit- eller skatteanmärkningar från förr. Till exempel om du från tidigare har väsentliga betalningsstörningar i din privatekonomi kan du bedömas vara olämplig att erhålla stöd för ditt företag. Samma sak gäller om du tidigare försummat att betala dina skatter. Det kan också uppstå en situation där du som företagare i normala fall skulle vara lämplig för att erhålla stöd, men där marknaden inom din bransch och ditt geografiska område är sådan att det snedvrider konkurrensen. En sådan situation kan uppstå till exempel om du planerar att starta ditt företag på en liten ort, där det sedan tidigare finns ett annat företag som erbjuder samma produkter eller tjänster. Det vore orättvist gentemot det andra företaget om du kunde driva din verksamhet med stöd av staten och tack vare det till exempel hålla en lägre prisnivå än det andra företaget. Påbörja inte din verksamhet innan du fått beslut om startpeng. Startpeng förutsätter att företagets chanser analyseras i detalj och ansökan behöver göras noggrant. Startpeng betalas under en begränsad tid och ska övervägas endast om du vill satsa seriöst på att bli företagare på heltid.